Hej och välkomna till Erik Penser Bank. Jag heter Claes Palin och jag är analytiker här på banken och följer hälsovårdssektorn. Idag ska jag intervjua Nikolaj Sörensen som är vd för Orexo och bolaget släppte nyligen sin Q1-rapport. Välkommen hit Nikolaj. Tack så mycket. Tack för att jag fick komma. Jag tänkte att vi kunde starta med att just blicka tillbaka på första kvartalet om du kan sammanfatta det för oss. Jag tycker vi hade ett bra första kvartal. Vi hade finansiellt så hade vi en försäljning som ökade, som förklarade lite av dollarkursen. Vi säljer i princip allt i dollar. Men även på lönsamheten har vi också positivt resultat med positivt EBITDA för första gången under rätt många kvartal. Och det visar på den kostnadskontroll som finns i företaget. Så vi har jobbat intensivt med att hålla igen på kostnadssidan och det ser vi resultatet av just nu. Sen har vi mycket operationellt som händer både på vår amerikanska farmadel, hvor vi har fått förbättrat subvention för Zubsolv, vår främsta produkt, på vår digitala terapier, hvor vi fortsätter att utveckla betalningslösningar som ska fungera för försäkringsbolag och stora vårdgivare. Och så i vår pipeline, hvor vi kan få det mest spännande på gång sedan bolaget började någon gång på 90-talet. Så allt i allt operationellt väldigt bra, men vi har också visat på under kvartalet en bra kostnadskontroll och bra finansiellt resultat. Tänkte att vi kunde bena ner i de här olika delarna och börja med kanske med Zubsolv som är ändå gör kassaflödesgenererande produkt. Hur har försäljningen utvecklats så att jag vet ni fick ju en förbättrad situation exempelvis i New York här i nyligen. Om man ser någon effekt utav det och vad ni förväntar under året. Ja, New York är lite tidigt för Q1 eftersom den kom 22 mars, så vi hade i princip bara en vecka på New York. Och lite utifrån vårt kostnadsperspektiv så har vi först valt att öka säljkorn in i april. Och det är varför vi har inte varit helt säkra på hur det skulle implementeras i New York, även om man officiellt får veta vi på 22 mars. Då är det för alla Medicaid-planer i New York som förut har haft var sin formulär eller läkemedelsrekommendationslista. Hvor från den 22 mars slog ihop det till en och då kom vi då med på den här ene listan som gäller alla försäkringsbolag. Så vi vill se att det faktiskt fungerar innan vi började expandera vår säljkår. Men nu har vi gått från att ha haft 2 personer i New York till 7 personer i New York under slutet av april. Så den effekt som ska komma i New York, den räknar vi med nu ska börja komma under andra kvartalet och in under tredje kvartalet. Det som är spännande med New York är att vi har en marknadsandel i New York på 10,2% bland de som har privat sjukvårdsförsäkring. Så en del av det är på grund av att vi har mycket United-kunder, de har vi haft en exklusivt avtal förut. Om vi tar bort dem så ligger vi ändå på över 7% marknadsandel bland de som har privat sjukvårdsförsäkring. Så det är klart att det är en stor tillväxtpotential på de Medicaid-patienter som representerar en bruttoomsättning, det vill säga innan rabatter på runt 180 miljoner dollar. Så några procent av dem så ser det positivt ut för Rexon. Men det är 180 miljoner före rabatter då? Ja, det är det. Sen är det ju Medicaid så rabattnivåerna är rätt höga. Och du som analytiker har en väldigt bra bild av hur våra rabatter generellt ser ut. Jag tror att många använder någonstans runt 65%. Och där ligger Medicaid ligger lite över, men inte mycket. Den här Medicaid i New York är en lagstadgad förändring i hur man ska betala för buprenorfinprodukter på grund av problem med opiatmissbruk. Så vi betalar inte den högsta rabatt, men det är ändå en hyfsad rabatt. Och ren nyfikenhet, 7 säljare, är det en lagom stor säljtrupp att ha i den delstaten? Eller skulle man kunna tänka sig att det utökas ännu mer om det går bra? Jag tror 7 säljare i New York, en fördel med New York är geografiskt rätt koncentrerat. Så du har en kort avstånd. Och nu bettar vi lite på att covid-19-restriktionerna försvinner också. För vi har haft svårt att nå ut till kunderna under de sista 2 år. Men med de 7 säljare så skulle jag säga, då har vi dimensionerat som kanske vår kraftfullaste investering någonsin på säljsidan. Så ska jag säga att en del av de resurser kommer då och vi har flyttat resurser från andra delar av USA. Så det är en nettoökning men inte med 7 personer. Ni indikerar ju att det kanske får ett bättre andra halvår än första halvår. Är det här kontraktet då som eller New York som ska driva det eller något annat också? Det är ju så har vi sett generellt sett, så var det förra året också. Då hade vi bättre andra halvår än vi hade första halvår. Nu har vi i svenska kronor hade vi lite hjälp av en förstärkt dollar här under första kvartalet. Men om man säger dollar
så hade vi en minimal nedgång under första kvartal. Och vi räknar också, om man ser på hela andra halvår först förra året, det kommer att vara en liten nedgång här under första halvår. Men under andra halvår då är det både den här seasonal effekt som jag har sett nästan varje år, och vår andra halvår är bättre. Men det kommer såklart att få mycket hjälp av New York också, det är vår förväntan, absolut. Mm. Om vi hoppar över till digitala behandlingar som är ett spännande område. Ni jobbar exempelvis med något som heter Trinity Health. Skulle du kunna berätta lite vad ni är i det samarbetet? Ja, vi har en lyx av att vi har en stor vårdgivare. Det är gott nog i North Dakota, men ändå en relativt stor vårdgivare i USA. De står för 40% av all sjukvård i North Dakota. Som har gått med på att samarbeta med Orexo om att ta fram vårdprogram, ta fram system för hur vi ska kunna få det subventionerat och testa det gentemot sina kliniker och gentemot sina försäkringsbolag. Och det har vi rent kliniskt och medicinskt så har de köpt in på det här sedan länge. Men det som har tagit tid det är att få på plats de administrativa processer. Och det är egentligen det enda vi har kvar. Det är, vi hade hoppats på att vi skulle kunna se de första patienter precis i början av april. Men igen så är det några administrativa processer på deras sida som vi måste få grönt ljus på. Det fungerar innan vi kan sätta igång. Så det är när som helst skulle jag säga att vi räknar med att se de första patienter. Så är det ju helt nytt för oss. Det är helt nytt för Trinity Health också. Så vi måste få feedback av hur det fungerar. Och om det fungerar som vi räknar och förväntar, då är vi ju klara till att rulla ut samma system till andra betalare. Och då är det lite den frågan vi får från alla vårdgivare i USA just nu som vi pratar med. Vem har gjort det innan? Hur ser det ut? Hur löser ni det här? Och då kunna ha ett referenscase som ändå de flesta i USA känner till kommer att vara väldigt värdefullt. Och när väl Trinity Health drar igång, kommer det vara då i full skala eller kommer det också vara en period då de testar sig fram? Ja, de har committat sig till full skala. Sen kommer de att testa ett antal patienter i första omgång för att se om de får betalt som det är planerat. Men det är deras commitment är full skala, så det är inte så att de ska testa fler innan det rullar ut. Det är mer om vi hittar saker vi behöver att vässa i systemen och processerna, då får vi kanske ta ett steg tillbaka, men deras commitment är en full utrullning. Går det att säga någonting ungefär vilka patienter de kommer sikta in sig på och hur många de skulle kunna vara? Ja, det är på Deprexis som är kanske den främsta trickan för dem också, vad vi har med i data, då är det de idag har 6 veckors väntetid på en person som diagnostiserat med depression innan man kan komma träffa en terapeut. Därutöver så en stor del av deras kunder bor långt ifrån städerna i North Dakota, så det är långa körsträckor och om du är deprimerad så är det ett stort hinder för att söka vård. Så det är personer som har långt till vård, men initialt är det för att de ser inte minst drivet av covid en ökad efterfrågan, men inte tillgång till särskilt många psykoterapeuter. Mm. Jag tänkte också kunna prata lite om Modia där ni har dels en klinisk studie som pågår och också att ni har börjat testlansera om jag förstår det rätt. Vad får ni för feedback från den processen? Ja, det är väldigt kul för det vi gör nu är att testa något vi kallar Modia One så vi ger tillgång till ett antal av våra Subsolve-kunder att de får testa kanske en handfull digitala licenser för en del av deras patienter. Men i systemet så finns det också en feedbackmekanism så de måste svara oss hur upplever du systemet och det samma måste patienten. Och det är unisont positivt och det var väldigt riktigt positivt för oss det är de som har testat vår största konkurrent på just opiatmissbruk som kommer från Pear Therapeutics men som är ReZO upplever Modia är ett betydligt bättre system. Så i konkurrens med Pear Therapeutics som är har mycket hög profil och svansföring i USA, då ser vi faktiskt att vi har en bättre produkt. Hur ser du på det? För det finns ju några andra bolag också inom just opioidberoendeområdet. Hur mycket konkurrenssituation ser du i det här skedet? Eller är det mer att det är så outforskad mark det här så att alla kan springa så fort de vill just nu? Ja, det finns en tillräckligt stor marknad till att vi har mer nytta av att samarbeta om att få fram subventionssystem som fungerar än av att konkurrera. Samtidigt så ska jag säga att en del av de kunder som utöver Trinity Health, hvor det verkar gå snabbast fram, det är några som har
samarbetet med PER för att utvärdera Reset O. Så man har redan köpt in på digitala terapier, men upplever man har ett produkt som är mer attraktivt från Orexo. Och då är det mycket kortare väg framåt för oss om vi kan ersätta någon där man redan har processen på plats för att hantera den typen av system. Mm. Vorvida och Deprexis har ni grupperat under något som man kan säga heter Medical Benefit för att få ersättning. Jag vet, PER försöker ju göra det här till förskrivningsprodukter. Hur kommer ni positionera Modia? Modia kommer att söka samma typ av godkännande som Reset O, det vill säga det man kallar 510K. Och då blir det en förskrivningsprodukt, kräver en involvering av en läkare. Och då kommer vi kunna få samma typ av subvention. Sen har vi, ser vi fortfarande ett potential att få samma typ av subvention för Modia som vi har för Vorvida och Deprexis, det vill säga under Medical Benefit också. Men på sikt kan vi använda samma subventionsvägar som PER satsar ganska mycket resurser i att få på plats på nationell basis just nu för Modia. Mm. Och just avslutande för på DTX, just reimbursement, det har kommit lite olika koder och lite sånt som visar på tydligt att samhället ändå vill hjälpa till att bygga den här marknaden. Hur upplever du situationen? Det är lite ledande fråga att fråga dig självklart, men hur upplever du klimatet för digitala terapier? Det var jättehett 2021 i investeringar. Men, ja, investeringsmässigt har jag förstått det fortfarande jättehett, och nu har vi kommit lite närmare eftersom vi har en ny styrelsesledamot som sitter som venture capitalist och investerar endast i digital hälsa, så några av de värderingar han berättar för mig är helt makalösa när man ser på hur till exempel Orexo är värderad. Så det finns en fortfarande en het marknad i USA. Sen är det ju ingen som riktigt har lyckats att slå igenom. Och det tror jag vi, både vi och de andra jobbar ju intensivt. Men man ser ju de här federala initiativ och lagstiftning som är på gång med digitala terapier. Att det är inte en avsaknad vilja att genomföra. Det finns fortfarande ingen, vad jag har hört, som på bred front ifrågasätter värdet av den typen av intervention och att det borde finnas i hälso- och sjukvården. Däremot så är det många administrativa frågeställningar som måste på plats, som vi är inte riktigt där ännu, men intresset och viljan finns där utan tvekan. Mm. Vi hoppar över till er pipeline, där, som också har varit växande under året, och en ny formuleringsplattform. OX124, är det någonting man ska, någonting nytt som har hänt eller vad pågår? Ja, det är inför en inlämning i för många av oss tycker nog att det är ganska långt kvar innan vi kommer in till andra halvår i år också, men det borde ju massa tid, hur svårt kan det vara? Men den mängd av dokumentation som vi måste lämna in, inte minst för att vi har en kombination av både ett läkemedel och också det man kallar device eller nässpray. Och då måste vi dokumentera både devicen och läkemedlet. Och det är betydligt mer jobb än om det bara hade varit läkemedel. Om OX124 hade varit en sublingual tablett, då har vi varit klar för länge sedan. Det vi jobbar på just nu, det är kring devicen, det är förpackningen, det är instruktionen för hur man ska använda devicen. Och så måste vi testa att de här instruktioner till exempel fungerar. Och sen är det slutligen, så är det FDA:s krav på stabilitetsdata. Det är inte så mycket vi kan göra med det. Stabilitetsdata, det betyder alltså att man ska mäta att produkten fungerar efter x antal månader, och då är krav. Vi ska kunna visa efter 12 månader att produkten fortfarande fungerar, inte påverkar det. Det gäller både vårt pulver som är OX124, men även själva nässprayen. Så därför vill vi liksom låta tiden gå sin gång, och det är klart i september. Mm. Och det finns ju Narcan då, som är etablerade varumärket inom det här, om man inte behandlingsområde kanske, men i alla fall den här typ produktkategorin. Och så finns det två åtminstone nya generika eller omformulerade produkter som har lite högre doser också. Mm. Vad kommer vara er differentiering mot dem? Det finns en Narcan, och på Narcan finns det två generika, en från Teva och en från Sandoz. Sandoz är det man kallar authorized generic, det vill säga det är Narcan själv som, eller Emergent BioSolutions som säljer Narcan, som gjort avtal med Sandoz. Och för dem finns det en differentiering att det är 4 milligram, och vi har testat, det har visat data på också hur mycket snabbare tillslaget är med OX24 jämfört med Narcan. Så vi har mycket kraftfullare produkt än Narcan. Och det tycker jag är en klinisk, och när man ser på
att idag så dör nästan alla som dör överdos dör av syntetiska opiater, så bör det finnas en bra säljargument för att det är kliniskt differentierat. När det kommer till de två andra produkter som kommer till, båda två är brandat. Det ena är en nässpray som är på 8 mg och som heter Glyxaro. Och så finns det en som är Simhai som är en autoinjektor som också jag tror är 6 eller 8 mg. Då har vi då har vi inte testat jämförbart, så det är svårt att veta hur vi ligger till. Och det är klart att kliniskt differentierat så ligger vi betydligt närmare dem än vad vi gör Narcan, för de också kommer in med en mer kraftfull produkt. Så det blir mer konkurrens omkring att vi har en ganska liten nässpray. Vi kommer att ha bra hållbarhetsdata så småningom på OX124. Vi tror på, vi kan sannolikt visa, så om vi gör en head-to-head-studie, kan visa en klinisk differentiering. Så har vi en stor fördel, det är att vi har en cellkår som ute träffar helt relevant målgrupp. Vi träffar alla de som jobbar med opiatmissbruk. Och i USA så ser vi en trend mot mer och mer obligatorisk förskrivning av överdosläkemedel till de som har problem med opiatmissbruk eller får högre doser opiater förskrivna. Så vi tror vår cellkår är en differentiering gentemot de andra också, för de finns ju inte där, och har jag svårt att se att de ska bygga en cellkår som ska nå ut till den typen av kunder. Och det är en fråga ifrån någon som jag inte alls vet själv. Det är ju där det finns den här typen av koppling mellan opiat och att man ska ha en överdos akut läkemedel. Är det villkorat en speciell produkt eller får patienterna välja helt fritt? Ja, det är fyra delstater som har infört obligatoriskt, så mycket snack om att göra det på federal nivå och även andra delstater funderar på att följa med. Och då är det helt fritt vilken typ av produkt det är man ska ta. Så det skulle även kunna vara en injektionsprodukt, men här ser vi de flesta. Om du verkligen ska ha en autoinjektor, så är det ju en betydligt mer komplex produkt än en nässpray. Så det är svårt att se att de priskonkurrerar. Det är det vi ser på EpiPen till exempel, som är vår andra OX640-projekt. Det kräver helt andra produktionsförhållanden att ha en injektionsprodukt än att ha en nässpray. Så jag tror att de flesta patienter kommer att välja nässpray, men det är ju fritt fram vilken produkt man vill ha. Vi kan prata lite också om OX640 eller OX640. Vad är status på den just nu? Ja, vi har lämnat in en ansökan om att kunna påbörja en klinisk studie här i Sverige. Och vi räknar med att kunna gå igång med en klinisk fas 1-studie under sommaren. Vi hade precis besökt Läkemedelsverket, så inte rent planerat, inte något kopplat till 640. Men som gick igen, vi producerar ju själv 6 kliniskt prövningsmaterial i Uppsala på våra egna faciliteter. Och har fått grönt ljus att producera vidare, och det är viktigt för OX640, för då kommer vi att producera OX640 till den kliniska studien i sommar. Så det är ju nästa steg, och det är klart att det finns en osäkerhet med det här, men vi vet att adrenalin har ett bra upptag nasalt. Det finns andra som har visat på det genom vätskor. Vi vet också att vår formulering fungerar bra för upptag nasalt. Vi har sett det OX124 och OX125, och de två kopplade ihop, så är det rätt sannolikt att vi kommer att se bra data för OX640 i sommar, men det är klart att vi måste se det och se hur stor skillnad är det mellan vår nässpray och de injektionsprodukter som finns. Och båda de här produkterna vi har pratat om som är i er pipeline är ju framtaget den här AmorphOX-plattformen. Kommer ni använda den även för externa projekt så att säga? Jag tycker det som är väldigt spännande med AmorphOX är egentligen tre dimensioner. Det ena är att vi har visat att vi har ett bra upptag, både nasalt, och det kan man räkna med att komma att se om vi ska använda sublingualt. Vi har sett stabilitetsdata som är helt överlägset vad vi har sett för andra produkter, och vi har patentskydd som sannolikt når fram till 2042. Om man ser på det som är det heta området inom biotech, så det man kallar stora molekyler. Problemet med stora molekyler, det är vacciner till exempel, men många andra former för behandlingar också. Att hållbarheten på många av dem är väldigt dålig, eller man kräver att de uppbevaras väldigt kallt, som det inte är så mycket snack med det. mRNA-vacciner från Pfizer till exempel ska på minus 80 grader. Om vi kan visa att AmorphOX ska kunna fungera till att hålla den typen av produkter stabila, då har vi fantastisk möjlighet för AmorphOX och för Orexo.
Och här har vi diskussioner med bolag som rör sig inom den typen av produkter om att göra gemensamma utvärderingar av Amorphox på deras produkter. Och Orexo har inte jobbat med biologiska läkemedel förut, så det att få ihop strategiska samarbeten kommer väldigt viktigt. Och här har vi bra dialoger på gång. Så ska jag säga att det är ett steg kvar, för det är ju också ett, kan man säga, det är svårt. Det är inte många som har gjort det, eller ingen som har gjort det riktigt. Så nu får vi se hur den utvärderingen kommer att gå. Och det kommer att dröja innan vi har svar, men om vi skulle visa det så är det ju fantastiskt. Mm. Ni har väldigt mycket saker på gång, och om man tittar som sagt i Q1-rapporten och även de senaste rapporterna förra året, så har ni haft ganska höga kostnader vad det gäller utveckling och sånt. Om man blickar in i 2023 då OX-utvecklingen av OX-124 är avslutad. Hur ser du på kostnaderna i ett sånt läge utan att för den delen säga en siffra? Om du tittar på vår kostnadsbild, nu har vi positivt EBITDA, men om du bara går in och tittar på administrativ kostnader till exempel det kvartal och försöker ta bort det som är legala kostnader kopplat till Zubsolv patenträttegången, då hade vi något lönsamhet på EBIT också. Mm. Om vi då tar bort OX124, då hade vi varit ännu mer lönsamma på EBIT. Mm. Så, och OX124 är den mest intensiva fas, där vi har mest personal, många kostnader, inte just för kliniska studier, men för vi ska göra tillverkningen, vi måste testa tillverkningskedjan, det vill säga man producerar hela batcher som vi får slänga så småningom. Så det är mycket kostnadsintensivt just nu, och det kommer att gå ned under det nästa, efter vi har lämnat in filen. Så kommer det att finnas en marknadsföringskostnad så småningom som kommer någonstans i andra halvan av 2023. Men den har vi ju mer kontroll över hur snabbt vi kommer att gå. Så jag är inte speciellt orolig för vår lönsamhet som drivs av OX24 och vår kärnverksamhet. Sen har vi på digitala terapier, och det har vi också gjort en del höga investeringar i att bygga fram infrastruktur för att hantera betalningssystemen. En del marknadsföring direkt till konsument som inte följs så väl ut, så det har vi slutat med. Och det jag skulle säga, det drivs kostnaderna mycket mer av om vi lyckas att få till stora avtal med försäkringsbolag eller stora vårdgivare. Då måste vi investera i att få dem till att använda produkten, utbilda läkarna i att nu finns det de försäkringsbolag som betalar. Och då kommer kostnaden gå upp, men det är en helt annan säkerhet i att du får tillbaka pengarna än om du går ut och marknadsför ganska brett mot konsument till exempel. Så det finns en chans, skulle jag säga, att vår digitala terapikostnader ökar. För då är det för att vi har fått ett stort avtal på plats med stora vårdgivare. Om vi inte får det så kommer vi att se en dramatisk minskning i vår digitala terapikostnader framåt. Okej. Tack så jättemycket, Nikolaj. Ja, tack ska du ha.